Thank you.
Går det fint här ute? Ja! Har det kosat dock i tältet? Ja! Är det kokvarmt? Vi ska vara här ute, vi ska ha det fint. Vi ska spela en låt som vi nettopp går ut som singeln från en plata som kommer i september som heter Falling Stars. Like a fish out of water, I'm a fly beast. Light that leaves no trace, but here we are, trying our best to succeed. We'll be right back.
Exactly.